Jag heter Sofia och jag driver en verksamhet som heter Extas. Jag ägnar mig mycket åt tantramassage, eller tantriska behandlingar. Och får ofta frågan, vad är det då och hur går det till? Och många blandar ihop det med erotisk massage och tror att tantra är lika med sex. Och för mig är tantra snarare ett sätt att vara mer närvarande. Ett sätt att vara medveten både med mig själv och med min partner. Det handlar om närvaro och ett utbyte av energier. Och tantrisk sexualitet handlar om att få cirkulation på energin i kroppen. Och det är det en tantrisk behandling går ut på. Så min extasmassage handlar om att lösa upp blockeringar i kroppen och få dem att cirkulera i din kropp. Det handlar också om andning. Och det finns det speciella övningar för att göra, men många gånger så kan det räcka att bara ta några djupa andetag för att bli mer närvarande. Så, välkommen att prova på. Tack, hej!